det är klart att utvärderingen ska vara kunskapsbaserade. Det tror jag inte det finns någon som helst tveksamhet om. Men när det gäller möjligheten till evidensbasering så tycker jag att förutom de saker som ni har nämnt som jag håller med om, så är det en sak som ofta kommer bort, och det är att det är viktigt att utvärderingen sköts av oberoende organisationer. Socialfonden har tidigare haft en historia om att man har så att säga värderat projekt inom ramen för fondens egen verksamhet, självutvärdering och så vidare. De där utvärderingarna är väldigt svårt att få trovärdiga, och speciellt på längre sikt. Utan vad jag tror att man i högre utsträckning ska försöka göra, det är att initiera och driva sådana projekt som just TIA är ett bra exempel på. Det handlar om en effektutvärdering, det handlar om en oberoende aktör, Institutet för framtidsstudier i det här fallet, som står utanför och genomför utvärderingen. Kan man genomföra utvärderingen på det sättet, så tror jag man har väldigt goda möjligheter att skapa en evidensbaserad arbetsmarknadspolitik. Håller du med om det, David Olsson? Hur är ni för lite oberoende i era utvärderingar? Vi upphandlar ju utvärderare, så att där är vi oberoende. Men sen så, alltså jag kanske ser ett behov av att vi själva också ska analysera den här verksamheten med våra ögon. Det tror jag är viktigt som komplement till en extern utvärderare. Och problemet är lite grann så här, varje projekt har en utvärdering kopplad till sig, eller ska ha, bör ha. Det vi ser behovet av är också kanske en samlad analys, kanske över hela programperioden. Och sen det jag skulle vilja bara säga, jag kan inte ta ansvar om vi har en evidensbaserad arbetsmarknadspolitik eller inte. Den hatten kan inte jag ta på mig, men möjligheten, om det här nu funkar som det ska med EU-fondsprojekt, så är det ändå en möjlighet. Så det vill jag ändå liksom slå fast att det ser vi positivt på. Om nu inte den här alltså utvärderingarna används, vad är de, alltså politiker tar ju väldigt mycket hänsyn till starka väljargrupper och så också, men vilka strukturella hinder finns? Kan man sammanfatta det på något sätt för att det ska användas på ett vettigt sätt? Sven Jansson. Visst, det här, jag tycker egentligen så målar vi kanske lite för mörk bild. Det används alltså en hel del resultat. Det implementeras en hel del resultat. Så visst, men vi vill ju så, åtminstone från våran sida, ännu mer, va? Vi ser ju ändå det att det sker väldigt mycket bra saker ute i projekten som inte kommer då, som inte skalas upp helt enkelt. Men har du något gott exempel som du bara kan säga kort? Ja, alltså goda exempel kan man säga. Erik tog upp våra temagrupper här, och bland annat så har vi ju då temagrupper. Vi har en temagrupp unga som har tagit fram ganska så, och också samfällt med övriga temagrupper, som då ser det här med att samverkan mellan olika myndigheter, är det på något sätt som en stor framgångsfaktor. Det har vi rapporterat nu till Arbetsmarknadsdepartementet som myndighet, som vi har fått i uppdrag. Och det är egentligen det där det ligger på oss. Men just samverkan är en konkret sak som man skulle kunna lyfta upp. Vi hade inne en annan sak här som är väldigt viktig, och det tror jag Katarina är inne på väldigt mycket också. Det här med att det ska vara på riktigt, upplever de här människorna som går i våra projekt och program, som står väldigt långt ifrån arbetsmarknaden. Så man ska uppleva att man har ett empowerment-perspektiv, som vi säger. Då blir det betydligt mycket, mycket bättre. Man ska vara också möjligheten att påverka, inte bara påverka. Så att det är väldigt konkreta, det är lite så att säga mjuka saker, men som är möjligt att implementera. Ja, en liten kommentar här om att vi pratar lite grann ungefär som att den här arbetsmarknadspolitiken är ett litet enkelt politikområde som vi kan utvärdera och säga vad som funkar eller inte.
alltså det här är ju ett väldigt komplext politikområden, ska jag vilja säga. Det är socialpolitik, det är arbetsmarknadspolitik, integrationspolitik, utbildningspolitik. Vi har individer som har hög utbildning, som står nära arbetsmarknaden. Vi har ungdomar, vi har människor från andra länder. Jag menar, det är ju, som har alla ett väldigt olika försörjningssystem. Jag återkommer ju till exempel de här kommunala programmen. Det är liksom en helt annat försörjningssystem som ligger bakom, som skiljer sig ganska väsentligt från de som är inne i socialförsäkringssystemen. Så jag menar att prata om en evidensbaserad arbetsmarknadspolitik är nog lite förenklat i ett väldigt komplext område liksom så. Det bara. Jag vill bara säga att jag håller helt med. Arbetsmarknadspolitiken är väldigt stor och inte alla delprojekt eller delpolitiken inom detta går att utvärdera. Samtidigt så vill jag också säga att jag håller med om att vi kanske målar upp en väldigt mörk bild. Min egen personliga uppfattning av till exempel den här utvärderingen som jag gjorde är att det finns en enorm politiskt intresse för det. Jag har fått presenterade för alla möjliga olika arbetsmarknadsutskottet, för både politiker och praktiker, för Arbetsförmedlingen har varit väldigt intresserad. Så jag tror att det finns en enorm intresse för intressanta utvärderingar. Men sen att dra steget till att i nästa, när man sjösätter nästa politik, då är det ju så att politiker tror på den politiken de driver igenom. Och då är det inte alltid lätt att liksom från den här enorma intresse för de utvärderingar som har gjorts baka in att det borde ju leda till att utvärdera er med i den nya politiken. Och så är ju inte alltid fallet, tyvärr. Jag brukar skratta att kanske när nästa regering kommer in, då kommer det finnas en ex-postintresse att veta om den tidigare politiken har fungerat eller inte. Men. Erik och sen David och så Joakim. Jag tror att ett problem, jag vet inte om man ska kalla det för ett strukturproblem, men ett problem är att man inte utnyttjar möjligheterna att göra små försök som man kan lära sig av. Det projekt som Lena talar om, det är ett jättebra exempel på ett försök som man kan dra ganska intressanta slutsatser av och som man sen i ett nästa steg kan fatta beslut om huruvida man ska gå vidare på. Det tror jag är den uppläggning som kan hålla på längre sikt. Alltså att man startar med försöksprojekt och utvärderar dem innan man går vidare och implementerar politiken i stort. Det andra som man väldigt ofta glömmer bort, Katarina var inne på det, det är att man måste dokumentera de här sakerna som man håller på med. Det problemet blir jättetydligt när man tittar på de enorma insatser som görs ute i kommunerna. I kommunerna finns inte etablerade dokumentationssystem. Man vet inte vilka som var med i åtgärden, man vet inte hur det gick till och under vilka premisser och så vidare. Det där gör det nästan omöjligt att dra några vettiga slutsatser om vad var det som hände efteråt. Där måste rutiner skapas och man måste försöka standardisera informationen. Och då kan kommunernas intresseorganisationer, till exempel SKL, förmodligen hjälpa till. Och de stora kommunerna som i Katarinas fall kan gå i spetsen. Stockholms kommun har resurser att skapa ett dokumentationssystem som andra skulle kunna följa och så vidare. David Olsson.